Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så ska vi roasta saker. Vi ska nämligen prata om 5 stycken saker som har släppts relativt nyligen som jag inte tycker om. Men för att sätta plåster på en skottskada så att säga, så ska vi också prata om 5 stycken saker som kan ersätta de dåliga produkterna. Och de 5 stycken sakerna är också relativt nylanserade, och det ska vi prata om idag. Men innan vi hoppar in i den fulla roasten så vill jag bara att jag ska berätta en liten sak. Och det är nämligen att början av den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Amika. Amika är ett helt fantastiskt hårvårdsmärke som ni vet att jag absolut älskar och har älskat i många år och använt i många år. Och idag ska vi fokusera på det som mitt hår, tycker jag själv, symboliserar någonting bra, nämligen volym. Mitt absoluta favorit shampoo och balsam från Amika, deras 3D, har utgått och blivit ersatta utav det här. Det här är deras nya Big Hit Volumizing Shampoo och Conditioner. Och jag kan meddela er att de här är, jag trodde inte jag skulle säga det, ännu bättre. Alltså, så mycket fantastisk glans i mitt hår utan att tynga ner det, så utan att få jobbig textur, så har jag fått jättemycket volym, glans, lyster, mjuk, helt fantastiskt. Det här är ett absolut måste när det kommer till shampoo och balsam. De är helt otroliga, de doftar också helt otroligt, de löddrar så fint, de torkar inte ut min hud. Och när man har tunt, platt, så här skandinaviskt hår som jag har, jag har ganska mycket hårstrån men de är väldigt väldigt tunna, det är väldigt fint mitt hår, det lägger sig väldigt mycket fort och det har svårt att hålla styling, så kan jag berätta att den här serien, för det är fler produkter, är den bästa serien någonsin. Jag kan varmt rekommendera Big Hit om ni vill ha mycket volym utan någon textur och inte ta bort, du vet, glans, mjukheten och så ifrån ditt hår. I den här serien så har de också släppt den här bland annat. Det här är Rising Star, det är deras nya volumizing spray. Det här är, till skillnad från ett texturspray, mer av en volymande produkt. Jag brukar säga det att volym är uppåt, textur är utåt. Och det här är en volymbaserad produkt som är helt otrolig. Alltså, du kommer få så härlig volym. Och man kan också återaktivera den på dagen. Säg att du har haft den i och sen så känner du att ditt hår har lagt sig lite. Då är det liksom bara att burra till ditt hår, så återgår den till den där volymen som du hade tidigare, vilket är helt, helt fantastiskt. I den här serien så finns det också, wow, släng den på dig med bara, så finns det 2 stycken saker till. Det är nämligen Brooklyn Bombshell, som är en blöt produkt som du kan föna in i håret. Det är också värmeskydd i de här produkterna såklart, i allihopa faktiskt. Och du använder den helt enkelt när du fönar in det i håret. Så jag sprayar i håret, värmeskyddar och man får den här fantastiska glansen. Jag vill verkligen säga också att man får jättemycket glans ifrån Big Hit, men ett tips är att använda den. Och det gör också att man får lite stadga från start så att stylingen håller bättre. Och min, alltså jag älskar det här så mycket. Det här är plus size perfect body mousse. De är så långa och flaskorna, ärligt talat, om inte ni lämnar en kommentar om hur fina Amika flaskorna är, då tror inte jag att du har tittat på den här videon, för de är helt fantastiska. Det här är i alla fall musset och man får så mycket. Jag brukar använda det på ställen där jag vill ha mer volym, till exempel kronan utav huvudet och så, liksom precis här, och man får så mycket stadga. Men jag kan fortfarande göra, ser ni, jag kan fortfarande utan problem dra igenom mina fingrar i håret. Det är inte den typen av jobbig textur, utan jag får bara volym utan att tynga ner, utan att det känns trassligt eller risigt eller burrigt, och det håller hela bra, hela dagen. Så himla bra. Så jag tycker definitivt att ni ska kika in Amika, finns på massor av ställen. Och jag länkar givetvis Amikas produkter här nere i min beskrivning. Vill ni se hur man får den här volymiga men luftiga, fantastiska frisyren, liksom bara få håret att bara kännas så volymigt och härligt, kolla i min Instagram där jag har gjort en liten volymskola åt er, i vilken ordning och hur man applicerar dem och hur man lättast använder. Och jag kan bara säga det att produkterna från Amika, alltså de är så himla bra och jag är så stolt över att jobba med Amika. Jag länkar givetvis produkterna nere här i min beskrivning om ni är sugna på dem. Och jag älskar Amikas produkter och har gjort så himla länge. Och ja, jag tror verkligen att ni kommer älska hela den här Big Hit shampoo balsam serien och de andra volymprodukterna. Nu hoppar vi in i dagens video. Jag hoppas att ni är taggade och tack Amika för att ni ville sponsra den här delen. Ni är otroliga. Så hoppar vi in. Okej då, nu när vi har pratat om det fantastiska voluptuous håret då, så ska vi prata om 5 stycken saker som har varit riktigt jävla dåliga, om jag ska vara ärlig. Och 5 stycken saker som du kan ersätta dessa produkter med. Låt oss börja med någonting som jag är så himla besviken på och trodde att jag överreagerade lite när jag spelade mitt första intryck. Det här är nämligen Charlotte Tilbury's Hollywood's
Skin Secrets. Det här är Immediate Eye Revival Patches. Det är den här klassiska, ni vet, en liten burk med små eye patches och serum. Jag gillar hur de här känns på huden, hur de sitter på huden och så. Men mängden parfym som är i den här, jag är inte antiparfym i hudvård. Om du inte har en tydligare gen eller känslighet så tror inte jag att parfym kommer att vara en big deal för de flesta. Men de här har så mycket parfym. Och alltså jag kan inte beskriva med ord hur stickiga de här är. Alltså mina ögon vattnas, det gör ont, det luktar. Alltså jag förstår inte hur mycket liksom parfym de har satt i den här. Och jag tyckte verkligen att jag överdrev. Sen testade de flera dagar, både under ögonen men också, du vet, så här vid sidan av munnen och så. Och alltså jag kan inte få de här att funka. Alltså jag kan inte göra någonting annat än att sitta och tänka på hur mycket dessa doftar. Så oavsett hur bra de är, det står nämligen att de ska hjälpa till mot mörka ringar under ögonen och puffiness och så. Alltså det spelar ingen roll, för jag kan inte ha dem på mig. Och jag upplever inte att jag är en person som är känslig för doft eller typ runt ögonen, eller att mina ögon brukar vattnas och så. Men alltså jag kan inte. Så då har jag ett tips till er. Och tipset är egentligen ganska simpelt. Jag tror att ingen har missat. Det här är X-Lash. Och X-Lash har ju haft flera stycken såna här eye patches genom tiderna. Jag gillar verkligen de gröna, men de som är mest lika de här från Charlotte Tilbury, tycker jag själv. Och då menar jag inte då det här negativa givetvis, utan hur man vill att det ska bli. Du vet, att det ska vara mindre, vad heter det? Mörka ringar, mindre puffiness, du vet, alla de här grejerna. Så kan jag varmt rekommendera det här. Det här är X-Lash Rejuvenating Eye Gels. Jag gillar Calming, som är de gröna, allra mest. Men det är också för att jag tycker om att boosta min hud med, du vet, så mycket lugnande, stärkande produkter. Men det här är de sjukaste patchesarna typ när det kommer till att ta bort mörka ringar under ögonen. Alltså verkligen få bort det här, du vet, som gör att man verkligen ser trött ut. Så om du har varit sugen på att testa Charlotte Tilbury, då tycker jag att du ska skippa det och istället testa X-Lash Rejuvenating Eye Gels. Jag kommer som vanligt att länka alla produkter jag pratar om här nere i under videon. Och har ni några som helst frågor, typ så här: hur ställer den sig i det här? Hur är skillnaden på färg? Bla bla, vad det nu än är. Så säger ni bara till i kommentarsfältet. Men om du vill testa Charlotte Tilbury, testa X-Lash istället. Prisskillnaden är inte så stor, men jag kan säga det, jag kommer inte använda Charlotte Tilbury en enda gång till, men däremot kommer jag använda X-Lash väldigt, väldigt många gånger till. Så enkelt kan vi säga det. En produkt som har varit en jättesnackis, jag har också gjort en egen YouTube-video på det och så, är Kaja Cosmetics, deras contour stick. De släppte nyligen contour stick och jag gjorde en YouTube-video om de här och jag gnällde även i det första intrycket att jag tycker att färgerna är dåligt. Nu har jag återgått lite till min vanliga hud, nu drar jag bort håret så att ni ser, min vanliga hudton eller vad man ska säga, efter typ, jag har varit borta utomlands ganska mycket i sommar, jag har varit mycket ute i solen och så, så jag har haft en bredare bränna än vad jag brukar ha. Jag har inte varit jättemörk för att jag är duktig på att vara i skuggan och solskydd och så. Men nu när jag har återgått så har jag testat de här ännu mer då. Jag har tre stycken färger, det är de tre ljusaste. Och jag tycker att det finns två stycken stora problem här. Jag tycker att undertonerna är lite för mycket bronzer, alltså en kombination mellan contour och bronzer, och blir liksom inte riktigt bra på mig åt något håll. Det blir inte riktigt en contour, det blir inte riktigt en bronzer, utan det blir någonstans emellan. Och det behöver inte vara någonting negativt. Jag tror att folk blir väldigt besvikna på färgerna. Formulan är jättefin, den är krämig och så, men tyvärr så alla gånger jag har använt den här, och jag är nog uppe i, jag har använt den minst 5 gånger, ärligt talat kanske 8 eller 9 gånger, men 5 gånger i alla fall, det har, du vet, så jag har ett litet anteckningsblock där jag antecknar saker när jag ska prata om saker med er igen. Och jag kan säga att jag har känt mig smutsig i ansiktet oavsett vilken färg utav de här jag har valt och vilken, du vet, så vad jag använt till och sådär. Så att det här är ingenting för mig. Jag rekommenderar faktiskt inte de här kontorsticken ifrån Kaja överhuvudtaget. Jag tror att det kommer finnas människor som tycker om dem. Speciellt om du har väldigt, väldigt mycket smink, att du lägger kontorn precis där den ska vara så. Men för en vanlig sminkning och vanlig så har jag svårt att tro att det kommer vara. Det enda undantaget är om du har en medium underton som är väldigt, väldigt kall. För att om du är väldigt, väldigt kall, då tycker jag att medium skuggor, eller medium sticksen, någonstans här, kanske 2, 3, kanske 4 till och med, skulle vara väldigt fin som en bronzer, alltså som en true. Jag vill inte ha contour, jag vill inte ha bronzer, jag vill ha något mitt emellan. Speciellt på vintern när man kanske inte vill se lika så här solkysst ut, utan mer skulpterad. Så tror jag att det kan funka, men för resten,
I don't believe in it. Och då har jag såklart en lösning, och den här lösningen är faktiskt mycket billigare. Och jag är också inte ett dugg chockad över att de här är bra, men samtidigt så är jag jättechockad. Jag tog både bronzer och kontorfärgen, men vi ska såklart prata om kontor. Det här är Sephora Collections Contour Stick. Jag har den i light till medium, och jag har... jag köpte den här, testade den här, recenserade den här, vi har pratat om den innan, framförallt på Instagram och TikTok. Tycker om den här jättemycket. Råkade glömma den när vi var borta för några veckor sedan, så nu har jag köpt den ny när vi var i Paris. Och så därför så ser min väldigt ny ut, men jag har testat den här ordentligt. Det här är light to medium, och den här färgen är jättefin på mig. Jag älskar den, formulan är så fin, så lätt att jobba med, superfin. Jag har också bronzersticket som jag köpte tidigare. Det här är vitamin C 01. Och den är, som ni ser då, mycket mycket varmare. Så det här är verkligen bra, så för jag bara tänkte att jag lika väl kunde visa den här när jag ändå var igång. Här har vi mycket mer en tydlig contour versus bronzer. Enda grejen här kanske är att det finns inte lika många färger utav den här. Med det sagt så är contour mycket mindre känsligt än vad man tror. För att du ska ju efterlikna färgen på en skugga som matchar dina undertoner och inte nödvändigtvis din hudton, alltså i mörkhetsläge. Så samma kontor kommer funka för jättemycket olika människor. Jag vill bara ha det sagt att jag förväntar mig inte lika mycket färger av till exempel en kontor versus en bronzer. De här sticken är helt otroliga, de är krämiga, de är billiga, otroliga på huden och mycket. Jag skulle säga att de är lika krämiga och lika fantastiska som Kaja, men alltså formulamässigt, men färgerna är bättre. Så om du har tyckt om Kaja eller varit sugen på att testa men tror att färgerna inte funkar för dig, spring och kolla på Sephora och se om du kan hitta en färg där istället som matchar dig lite bättre. Okej, okay. Jag känner mig alltid så elakt när jag gör negativa videor, men I'm here to help you guys. En sak som jag var jättebesviken och ärligt talat lite chockad över. Jag köpte den här när H&M Beauty gjorde om sina produkter. Det här är deras perfect finishing icon. Det är deras pressade puder. Och den här var det så många som bara, den är så bra. Och den är inte nödvändigtvis dålig, men jag är väldigt torr och behöver väldigt lite att mitt smink ska sätta sig. Alltså med andra ord, eftersom min hud är så torr så sliter den liksom åt sig all fukt och sånt som är i produkter. Och jag blir ganska matt även när jag bara har krämiga produkter på ansiktet. Som till exempel idag har jag inget puder förutom precis här uppe under ögonen. Och det är ganska många timmar sedan jag sminkade mig, så att det var det. Men i alla fall, och den här sätter ingenting åt mig. Jag vet inte riktigt hur de har tänkt att den ska funka. För att mitt vanliga sätt är att jag tar en puderpuff och sen så liksom laddar jag en puff, slår gärna av lite och sen sätter jag så här. Och finishen blir ganska fin, men det är ju också för att den egentligen inte riktigt gör någonting. Förstår ni vad jag menar? Och jag får den helt enkelt inte riktigt att funka, om jag ska vara ärlig. Och jag är så chockad, för det är så sjukt många människor som tycker om den här på internet. Men jag börjar misstänka att folk bara tycker om hur finishen ser ut, för det är en väldigt fin finish, men inte hur det påverkar hur länge och så sminket håller. För mitt smink håller inte om jag använder den här. Och nu mot vintern och hösten och så, när det blåser mycket mer och regnar så mycket ute, då behöver jag ett setting powder. Och den här, it's just not cutting it. När ni får den här videon så tror jag inte att ni har fått den här videon än. Jag spelade in den för flera veckor sedan, det är så under kalendersäsong. Och alltså, det här är så himla bra. Det här är Glam of Sweden. Ni vet det här jättebilliga sminkmärket som kostar så 10 kronor styck på Citygross och GKs och sånt. De har släppt Glam of Sweden Pro. Jag har köpt och gjort en full video om det här märket. Jag gissar att det här pudret kommer att finnas på alla ställen där Glam of Sweden finns. Det här är så jävla bra. Efter att jag spelade in den videon, jag tror att jag betalade kanske, nu jag vet, kommer inte ihåg, men jag betalade kanske 50-70 spänn för det här liksom. Och det är ett av de bästa pudren jag har testat i år. Så vill ni ha ett bra, vad ska man säga, löspuder är ju då det här, så det blir inte direkt, men jag tänkte att jag skulle ge ett riktigt bra pudertips. Även om en del kanske föredrar pressade och en del föredrar lösa, så tycker jag att det kan vara värt att testa den här ändå. Otroligt finmalt och härligt puder som sitter så fint på huden. Jag var inte jätteövertygad första gången jag testade det, men ju mer jag har använt det, alltså jag har använt det varje dag, och det ser så fint ut oavsett vilket smink jag använder, hur mycket smink jag har, vilken bas, vilken foundation. Alltså den här är helt otrolig. Så om ni har testat den här och inte tyckte om den, alternativt, åh, nu blir jag lite rädd och vill inte testa den här, testa Glam of Sweden Pro. Och som sagt, det kommer en video, och jag är så ledsen att de hamnar i oordning, men vi får skylla på adventskalendrarna. De tar ju ändå fokus liksom. Och den här är bara så jäkla bra. Det är typ, det är ett perfekt puder. Jag hoppas verkligen att de gör ett pressat puder, Glam of Sweden Pro.
Okej, setting spray. Alltså setting spray är svårt, jag använder väldigt få. Jag tycker att det finns jättebra och så finns det jättedåliga. Och ett setting spray som har fått jättemycket hype som jag inte förstår. Det här är setting spray matte finish ifrån Kylie Cosmetics. Det här är en standard, oj, det, jag har en fläkt igång här så det är lite. Det är liksom en standard setting spray som, den luktar helt okej, gott, den är fin och så. Den gör inte ett jävla rövhatt för mitt smink. Alltså när jag säger att den inte gör någonting för mitt smink, då menar jag att den gör ingenting. Den mattar inte ner, för det står att den ska vara matt. Och ibland, eftersom jag inte pudrar mitt ansikte, så vill jag gärna ha en lite mattare finish. Mattar inte ner, får inte sminket, i och för sig inte att hålla sämre heller, men det får inte sminket att hålla bättre. Sminket ser inte finare ut. Alltså, det här är, den här, om jag tar den här produkten, hur mycket eller lite jag än tar, jag märker ingen skillnad om jag använder den eller inte. Och jag är bara så besviken på den här setting sprayen. För är det någonting som jag tycker att Kylie Cosmetics verkligen har lyckats med, så är det den här typen av produkt tidigare. Och de, jag vet inte ens vad de har här i. Alltså om någon hade sagt till mig att den här bara innehöll typ vatten, då hade jag köpt det, för den känns ju så här. Okej, okay, åh nu, jag har setting spray. Den känns, förstår ni? Uppfriskande, fantastiskt. Okej, okay, ja men jag köper det, liksom. Men den gör ingenting. It doesn't do jack shit. Så jag är jättebesviken på det. Och jag var ändå så taggad på den här. Jag har lite andra nya baser från Kylie Cosmetics och sånt som inte jag har testat än. Skin tintsen och så. Och jag kanske ger den ytterligare en chans då. Men om inte jag märker någon skillnad då, då får den ut ur min kollektion. Däremot så har jag en jättetips till alla er som vill ha en ny bra setting spray och vill testa något nytt. Ni vet, ni har testat Onset från LO Cosmetics, ni har testat Urban Decay All Nighter, ni har testat Max Fix Plus, alltså ni har testat alla klassiker. Jag har släppt en ny som jag absolut älskar, och det här är Idun Minerals. Det här är deras nya Ready Set Fix Setting Spray Ultra Fixing. Det här är alltså den orangea, de har ju sedan tidigare en röd. Här snackar vi. För det första så har Idun en helt sjukt bra förpackning. Förpackningen är inte nödvändigtvis dålig på Kylie Cosmetics, men perfekt mist. Men förpackningen på Idun Minerals är 10 miljarder gånger bättre. Och jag kan inte riktigt säga vad det är, men den är bara så slik, den är snygg. Den har en perfekt pump som aldrig går sönder. Det är samma pump som på den röda. Och jag har haft så många sådana, den har aldrig gått sönder. Det här är inte en nermattande produkt, men den är en fixerande produkt, så den mattar ner lite grann per automatik. Det är så en fixerande produkt funkar. Men den har ett, det står att den har ett natural glow, och jag kan köpa det. Jag får liksom en fin, skön lyster i huden som jag tycker jättemycket om. Och framförallt så håller sminket, alltså gumman, långvarighetsmässigt så är det här en av de bästa setting sprayen som jag någonsin har testat. Helt otroligt faktiskt. Så versus, jag gissar att de här också kostar ungefär i samma, de är i alla fall inom samma prisspann, så kan jag säga, köp inte Kylie Cosmetics, köp definitivt Idun Minerals setting spray. Det var det lättaste beslutet idag. Sen vill jag bara säga det, den här nästa är inte jättelik varandra, men jag tror att om du tycker om den ena, eller snarare vad den ena ska vara, förklaras att den ska vara, är på en oljigare hud och du är normal eller torr eller kombo och vill ha den finishen, så borde du testa en annan. Det här är en produkt som inte jag tycker om. Tyvärr, jag älskar NYX. Det här är NYX Professional Makeup Bare With Me Blur. Det är inte första gången jag köpt en sån här. Jag har köpt den innan, jag recenserat den. Den är inte för mig. Den är så jävla matt. Jag har aldrig testat en så matt foundation. Så om du vill vara så matt, absolut, så tycker jag du ska titta på det här. Eller om du är extremt oljig, alltså nu pratar vi oljig på en nivå, du vet, du kan göra så här och sminket bara, du vet så. Det här är den mattaste foundationen på hela marknaden. Och jag har använt den här en hel del och sen så recenserade den, var inte för mig. Och sen så ändå, min kompis Natasha använder den här, jag bara, men hon är ändå liksom asoljig. Jag bara, hon kanske gillar, jag kanske också måste testa den igen. Samma katastrof, jag tycker inte den här. Och de beskriver den här som blurring tint foundation, medium coverage, matte blurred finish. Och det ska liksom vara, för mig är det inte så här, när det är matte blurred finish, vi kanske alla tolkar saker olika, eller det gör vi garanterat, men för mig är det så,
man ser lite matt, men man har ändå lite liv i huden. Och det kan vara en tolkningsfråga helt, men om man också tittar typ på marknadsföring och sånt för den här, så tolkar den ändå som det. Och den är inte det, den är bara så jävla matt. Alltså den är matt på en nivå, så jag vet inte vad jag ska säga högt. Och då kan jag varmt säga det, att vill ni ha då en blurrande foundation som ser naturlig ut på huden och sitter som en smäck, så rekommenderar jag, och det här är en helt annan prisklass, men NYX är faktiskt inte så billigt och Huda Beauty är faktiskt inte så dyrt, så det är inte jättemycket här emellan. Det är Easy Blur Natural Airbrush Foundation ifrån Huda Beauty. Och då måste jag bara nämna den här, det här har blivit min nya favorit foundation borste. Jag har använt den här bara i flera veckor. Det här är Easy, eller Face Brushen, Face Base Brush ifrån Huda Beauty. Den kom i det här budet när jag fick den här produkten. Det här är allting som jag trodde att NYX Blur Foundation skulle vara. Den har en otroligt tunn och fin finish som också torkar ner helt. Den är helt matt, den sitter hela dagen. Men jag kände mig inte så torr, crusty, ni vet allt det där. Och jag bara älskar den här så mycket. Det här är vad jag trodde att blurren skulle vara när den släpptes en gång i tiden, och den var aldrig det, och den här älskar jag. Jag vill säga att den är definitivt mattare än många foundation som jag brukar använda. Ni vet, min favorit just nu och har varit typ ganska länge i Swedes Glass Skin Foundation, och den är ju, nu har jag sprayat mitt ansikte och jag har svettats lite och jag har fixat håret och jag har donat och pillat och så, men det är väldigt fin, naturlig finish på Swede. Och jag tror bara att om ni vill ha en semi-matt foundation som sitter hela dagen och har den här blurrande effekten, då tycker jag att ni ska kika på Easy Blur ifrån Huda Beauty framför den. Dock, om du är pissoljig, ta då den här för all del. Och där hörni, så har jag förhoppningsvis avstyrt er, eller intresserat er för den delen, på 5 stycken sminkprodukter åt något håll. Det här är 10 allt som allt. Det är en rose, men jag har också försökt att lösa det åter lite grann. Och jag hoppas att ni har gillat det här konceptet. Jag har också en hudvårdsvariant redo. Om ni vill ha en sån, så får ni skriva en liten kommentar. Jag vill bara säga det snabbt innan vi avslutar videon, att Amikas produkter finns ju att köpa nu. Big hitten, alltså ni vill inte missa. Ser ni vad fint jag matchar idag med min ögonskugga? Ni vill inte missa det här. Det här är enligt mig det bästa inom volymsmink. Volymsmink, nu du. Tjo! Volym till håret. Alltså mitt hår har aldrig känts mer volymigt, luftigt och fantastiskt utan att kännas texturerat eller dåligt som produkterna. Och om ni också vill ha lite stylingprodukter, nu slängde jag iväg Rising Staren, så tycker jag även att ni ska kika in det. Jag skriver alla produkterna nedanför. Och glöm inte bort att kika in i min Instagram, där jag också ger er en liten volymskola. Tack för att ni tittade idag, så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Och hoppas att ni får en fantastisk dag. Tack.